Här har ni honom, Maharajan från Malmö. Här har ni honom, kvarteret Skatan. Här har ni honom, Räkfrossa. Ge en stor applåd till mannen David Batra! Hallå! Hoha! Tjena, hallå Stockholm! Hallå, fan vad kul, vad sköna det med oss och Sean och, eller hur, riktiga muslimska komiker. Det, jag tycker det är jävligt coolt att muslimska komiker, det är liksom... Jag måste ju säga, jag har en sak som inte de har. Jag har förhud. Ja, det är ingen lek. Alltså, jag kan känna att det är rätt skönt att sommaren är slut. Och just det här att man är uppväxt med i Sverige, att man måste bada hela jävla tiden. Eller annars får man fan inte äta. Och det här argumentet, du måste bada, det är så skönt efteråt. Det är ett jättedåligt argument. Alltså, man har suttit på Guantanamo-basen i 2 år, va? CIA har dragit ens pung med en hovtång. Jag lovar man säger, nej men det är jävla skönt efteråt i alla fall. Ganska skönt efteråt. Nej, det är inte lätt. Alltså sommaren, jag tycker den är överreklamerad. Jag provade segling nu i somras. Någon av er som seglar? Fel publik och fråga, det är liksom... Massa blattar från Flemingsberg. Man seglar, vad fan seglar, vad fan seglar, vad fan. Jag snod den båten en gång, men seglar, vad fan, jag vet inte, seglar, vad fan. Nej, och det, alltså jag kan säga, jag passar ju inte heller riktigt in i Sandhamn. Det är inte min... Ni vet, på sommaren också, man rakar sig inte varje dag. Ni vet, efter 19 timmar så fan ut som Mulla Omar. Och så ska man inte se ut i Sandhamn. Alla ser ut som Loa Falkman. På allvar alltså. Med såhär kravatt och lite lätt bakåtlutad och klubbläser med sån här olika emblem, alltså GKSS och KSSS och bara SS, va? Och du vet, de går lite lätt bakåtlutad, bara ha, ha, ha. Jag vet inte vad det betyder riktigt då. Ha, ha, ha. Och vet, när de ser Mulla Omar komma ner i gästen, de blir jävligt hotade. Vet, de skruvar på sig där i sittbrunnen på segelbåten. Stig. Vad är detta för någonting? Är det du som har beställt en taxi eller? Verkar vara en båtflykting i Norra hamnen. Det. Och nu vet, de kommer fram till mig på fullt allvar och pratar engelska. Jag vet bara... Ha, ha, ha. This is a private boat club. Och jag känner, ska jag svara på engelska nu också? Eller det? Well, is it totally private? Is it really... Ja, vilken publik, fan vad kul att vara här. Alltså det, ja, men ni vet hur det är på sommaren också. Man ska hälsa på gamla kompisar. Jag var nere i Skåne och vet, man har inte någon man har inte träffat på 3 år. Och, så man skaffat en stor jävla hund. Som, och jag tycker det är lite läskigt. Jag är en sån som ryggar tillbaka. Eller vet man, lite sådär. Och hundägare är ju såna jävla pack. Eller, de ska alltid vara såhär, han är inte farlig, han är inte farlig. Och så, nej men han är jävla äcklig. Jag tror att alltså just att ta med sig roliga grejer nu när man börjar skolan och jobb och sådär. Jag köpte faktiskt en sån här 3G-telefon. Har ni skaffat? Ja. De är rätt coola. Jag köpte Ericsson, har kommit ut. De är ju lite klumpiga fortfarande. Men det... Snygg, det är, man får ha den i bältet. Ja, det är faktiskt en jävla kul. Det är liksom inte massa mesiga ringsignaler och sådär. Och det är skitbra täckning var man än är. Det,
man ser någon man vill snacka med på andra sidan gatan, bara... Du där. Väldigt rak och tydlig kommunikation på något sätt. Och det är kul att ha nu när det är uteserveringar, så då kan man smyga lite med den här. Ja, det är lite svårt att smyga med i sig med det. Men man går förbi uteserveringen, så bara tar man fram den här, bara... Nummer 22, biff med lök. Det blir full aktivitet på något sätt, va? Bara, vad fan, jag har ju beställt raggmunk. Vad i helvete? Det är frågan om det. Nej, men det är faktiskt, jag kan rekommendera den här. Jag reser ju mycket i mitt jobb, och du vet, man sitter på tåget och det händer inte ett skit, och man ligger där i 200 på X2000 ute i någon skog, och man tänker, nu får det fan hända något. Alltså. Och så plockar man fram den här. Avstigning för samtliga passagerare. Ja, det är rätt kul. Nej, och just alltså, nu när det är slut på sommaren, måste bli lite allvarlig sådär också. Det har ju varit en tuff sommar, och en del av er kanske har åkt på semester och inte varit så lyckat, och en del av er kanske vill göra slut eller skilja sig. Och det är lite läskigt sådär, och det är kanske inget direkt man vill göra på e-mail eller på telefon eller sådär, men... Megafon, det kan jag säga. Det är... För då kan man stå nere på gatan, vet, utanför fastigheten. Vi måste prata. Det är inte dig det är fel på. Så slipper man ta smällarna på något sätt, va? Jag ska faktiskt erkänna innan jag lämnar att jag har faktiskt själv alltid den här vid sängen på nätterna. Nej, men ifall man skulle råka ut för, du vet, den här lite klassiska, lite amerikanska Hollywood-situationen. Du vet, att polisen omringar en. Och nu man hör liksom att David Barthe vet att du där kom ut med händerna på huvudet. Bara plockar man fram här, bara... Man betalar med samma mynt, va? Tack för mig, ha det bra!